Björklund säger att ni har beröringsskräck för NATO. Har ni det och varför? Nej, vi har väldigt goda argument för att ha kvar militär alliansfrihet. NATO är en kärnvapenallians. Vi vill få bort kärnvapnen. Skulle Finland och Sverige gå med i NATO skulle vi antagligen öka den militära spänningen kraftigt i Östersjöområdet. Det skulle vara dåligt för fred, avspänning, grannsamverkan. Vi ser också att det viktigaste med att stå alliansfria är att vi kan ha en självständig utrikespolitik. Sverige kan vara röst för mänskliga rättigheter, för fred, nedrustning. Och det är någonting fint som vi ska vara rädda om. Vi såg budgeten här släppas i veckan där ni har varit med och bidragit och pekat ut som de stora vinnarna egentligen. Hur ser du på det? Håller du med? Har ni fått igenom en hel del av det ni hade önskat? Ja, vi är väldigt nöjda där vi. Framförallt har vi fått igenom stora satsningar på välfärd. Äldreomsorgen, det finns ju skolsatsningar, annat där också. Förlossningsvården. Och vi har väldigt tydliga satsningar på att de som har sämst ekonomi, framförallt kvinnor, ska få det bättre. Pensionärer med låga pensioner, ensamstående mammor är stora vinnare. Och sånt gör en vänsterpartist glad. Mm.